The Elfdalian language. Övdalska. Numbers. Ett, två, tre. Fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Greetings and phrases. Gussin, var är du från? Jag är från. Ur jättar du? Jag jättar. Jag är tvåstun. Jag är ungrun. Ev ondeg etta. Jag vill ta gatt mig. Var bygger du? Jag bygger i. Ur gommol är du? Jag är årgommol. Någon fyller du årum? Jag fyller årum i. Vocabulary. Gul, rod, grön, white, svart, stjär, brandgul, blår, blå, braungen, brun, grår, grå, lila. Suppa, sted, mjuk, vindog, bök, pära, rum, kukstol, vattukran, kylskåp, vägg, klucka, masse, racke, kyr, skulle, näv, tänner, lägg, tivling, andlid, nevi. Sample text. Med sin varsjäk så såg en fantastisk bild i en bok så anledde hon ur skoen. Hon hette sann berättelse. Och bilden var i en boa orm så hjälpte hon sväg i ett vild krytyr. Sån såg bilden ut. I båt sin laset boa ormer sväg rover sett helt. Autant ett ägget. Sen dog det ett bra ranker. Och de sov om gäst månade och vända, mest det smält jätta. I fundire mitt i de åldspännen så var av till djunglen, och dugts jov min en färgklit, rit min forsteckning, teckningen min nummer ett. Hon såg åt sonen.